Universitetshuset sticker ut från sin omgivning och kan liknas vid en antik smällkaramell med extra allt. Det ritades av arkitekten Helgo Zettervall 1877 och invigdes 5 år senare. Byggnaden uppfördes i så kallad nyantik stil, vilket innebär att den är influerad av antika grekiska och romerska förebilder. Nyantik arkitektur hittade man framförallt i storstäder på kontinenten, medan Lund dominerades av en mer återhållsam klassicism och en tilltagande medeltidsvurm. Här ovanför mig ser vi en så kallad trefot. Under antiken användes de i samband med banketter, men också som segerpokaler vid tävlingar. Universitetshusets exteriör formligen dignar av sådana här ornament och skulpturer. De fungerar främst som dekoration för att berika och försköna arkitekturen. Men många av dem bär också på ett symboliskt budskap. Förutom trefoten hittar vi till exempel lyran, ugglan och Medusas huvud. De första 2 är symboler för den grekiska guden Apollon, medan de senare tillhör gudinnan Athenas attribut. Varför just Apollon och Athena? Jo, dessa 2 gudar hade flera viktiga roller och funktioner under antiken. Athena sågs till exempel som vishetens gudinna, medan Apollon var beskyddare för konst och vetenskap. Han hade även ansvar för de unga männens utbildning och uppfostran. Båda hade alltså en given plats vid ett universitet. Däremot kan man undra vad sfinxerna gör uppe på universitetshusets tak. Även sfinxerna kommer från den grekiska mytologin. Det var en grym varelse som ställde kluriga gåtor och dödade alla som svarade fel. Under antiken satte man upp avbildningar av sfinxer på olika monument i avskräckande syfte. Möjligen ska vi tolka våra sfinxer som beskyddare av universitetet, eller som väsen som testar vår kunskap och självkännedom. Men framförallt stod alla de här antika referenserna för humanistisk bildning, det kitt som förenade de 4 fakulteterna. Zettervall hämtade sannolikt mycket inspiration från sin resa i Italien 1868. Tack vare hans dagboksanteckningar vet vi exakt vilka platser och byggnader han besökte. Och i flera fall finns det kopplingar till hans egna verk. Till exempel verkar det pittoreska rundtemplet i Tivoli vara förlagat till universitetets korintiska kolonner. Under antiken tillverkades både skulpturer och kolonner oftast i marmor. I Lund har dessa istället gjutits i cement. Ett helt nytt material som Zettervall använde sig rikligt av, både utvändigt och invändigt. Sveriges första cementfabrik hade startat i Lomma så sent som 1873, samma år som Zettervall gjorde sina första skisser. Många tänker kanske att universitetshusets färg speglar missuppfattningen att antiken var marmorvit. Men Zettervall var väl medveten om att både arkitektur och skulptur var målad i starka färger. Han valde ändå att lämna den putsade fasaden helvit, en eftergift för det hårda nordiska klimatet. Istället har interiören fått desto mer färg. Universitetshusets atrium är inte bara försett med antika kolonner och ornament. Också själva rumslösningen går tillbaka på antiken. Det är inspirerat av det centrala rummet i ett romerskt bostadshus som vi hittar till exempel i Pompeji. Ett antikt atrium hade en öppning i taket som släppte in både ljus och regnvatten. Zettervall drog full nytta av ljuset men täckte rummet med en avancerad konstruktion av glas och stål. Det största i sitt slag i Sverige när det begav sig. Universitetshusets aula är gjord för ceremonier och processioner. Den rektangulära formen, avslutad med en rundad apsid, ger den en tydlig riktning. På det sättet påminner den om ett kyrkorum. Men den verkliga förebilden kan ha hämtats från kejserliga tronsalar och mottagningsrum. Zettervall besökte kejsarpalatsen på Palatinen i Rom just när audienshallen grävdes fram av italienska arkeologer. Apsiden var ursprungligen tänkt att ha ett ljusinsläpp i taket från vilket solstrålar skulle sträcka sig längs den välvda kupolen. I slutändan ströks öppningen och solstrålarna ersattes av en stjärnhimmel. Kronan på verket är det sinnrikt konstruerade taket. Det stora längsgående valvet
vilar på flera mindre tvärgående valv som i sin tur bärs upp av kolonner. Ytorna är rikt dekorerade, återigen efter antika förlagor. Men under ytan döljer sig oväntade tekniska lösningar. För att minska valvets vikt är det murat med ihåliga terrakottarör. Det var ett nytt sätt att bygga i Sverige. Men vad Zettervall sannolikt inte visste var att tekniken uppfanns för redan 2000 år sedan och användes flitigt av romarna. Zettervall skriver själv att han ritat ett universitetshus i antik stil. Men han framhåller oftare att han ville skapa en modern byggnad. Han använde de senaste materialen och tekniska lösningarna. Men många av de konstruktionsmetoder han använde förekom redan under antiken, såsom romersk betong. Zettervall har strävat efter att konstruera en modern byggnad, men har samtidigt skapat något som i alla avseenden anknyter till antiken.